Jag tittar på dem här. Ja. Det är mycket med släd och sånt vill man inte ha. Va? Nej, nej, nej. Nej, alltså nu får du inte släden till. Utan ja, här ser det, med, det är bara fäste på väggen. Ja, för det är lite mer som en gamla telefon. Ja, precis. Alltså att, har du någon med någon typ av alkoholås? Det är vissa samtal man ringer liksom, så, när det är fest eller man har dragit som man ångrar att fan, jag skulle inte ringt dig. Man ringer någon kollega eller någon brud eller något sånt. Ja. Hands free, har man det? Jajamensan. Är det med släd eller är det utan? Det finns både med och utan släd. Ja, det var alltså det hände en gång när jag hade släd. Mm. Och så var jag liksom på dess. Mm. Och sen när jag då var klar, när man, alltså med papper och sånt, man är precis inne i själva... ja. Nej, nu är detta. Spännande. Och sen... Där var sladden. Ja. Ja. Och sen när jag först fattade inte vad det var. Nej. Ah, vad är nu detta? Man är inte beredd att hitta nya grejer liksom. Nej. Och sen, kan detta vara något medicinskt? Kan det vara, måste jag söka för dig? Shit, det är mobilen. Ja, shit, det är dubbelmatt. Ja, just det.